Ja, men det är ju så att idag och tidigare också så saknas det faktiskt en sammanhållen politisk linje eller strategi för fjärrvärmen i Sverige. Det har aldrig funnits. Samtidigt så säger man i energiöverenskommelsen att man behöver värna fjärrvärmens och kraftvärmens konkurrenskraft för att vi ska klara kalla vinterdagar. Men vi ser ingenting åt det här hållet. Vi ser inga konkreta förslag som går åt det här hållet, utan tvärtom ser vi många politiska initiativ som leder åt rakt motsatt håll och faktiskt drar undan mattan för fjärrvärmens konkurrenskraft. Så vad föreslår ni? Vad bör ingå i en sån här strategi? Man behöver göra en riktigt grundlig analys av detta. Man behöver titta på fjärrvärmen och dess roll i energisystemet, vilken roll den bör ha, vilka konsekvenser det får om fjärrvärmen minskar i Sverige och vad olika styrmedel och regleringar har för effekt på fjärrvärmen idag och vad som skulle behöva ändras i dessa. Och det här behöver man komma med riktigt genomtänkta och tydliga förslag på vad som behöver ändras för att man ska ha en fortsatt god konkurrenskraft för fjärrvärmen. Ni säger ofta att fjärr- och kraftvärmen är så viktig för effektbalansen. Varför då? Dels så tillför den ju värme som inte är elbaserad. 50 terawattimmar värme tillförs till energisystemet genom fjärrvärmen. På så sätt avlastar fjärrvärmen elsystemet i väldigt hög grad. Sedan så tillför den också el i form av elproduktion från kraftvärmeverk. Ungefär 10% av den totala elproduktionen i Sverige kommer från kraftvärmeverk idag. Tyvärr ser vi att på grund av de svåra förutsättningar som råder för fjärrvärmen och kraftvärmen så ser vi att den här sannolikt kraftigt kommer minska de kommande åren då ungefär 1500 megawatt installerad elproduktion faktiskt hotas av att läggas ner för man inte hittar lönsamhet. Det tredje är att man faktiskt bidrar med lokalt producerad el genom då kraftvärmeverken. Och det här är ju väldigt viktigt ur ett krisberedskapsperspektiv att ha den här elen i städerna. Också med tanke på att man redan idag ser effektbrist i städer. Sen är det ju också så att vi står mitt i en omställning av hela energisystemet inför en stor elektrifieringsvåg. Där hela fordonsflottan ska ställas om till något som inte är fossilt, bland annat till el. Och då behövs faktiskt elen till annat än till uppvärmning. Men om kraftvärme tillför så mycket, kan man inte konvertera fjärrvärmeverk till kraftvärmeverk ute i landet? Då är just det här problemet som jag nyss nämnde med lönsamheten som egentligen är det som avgör vilka investeringar man gör förstås. Det här är en investeringstung bransch. Och som det ser ut idag med de låga elpriser vi har haft under lång tid och andra förutsättningar för kraft- och fjärrvärmen så är det svårt att räkna ihop den här kalkylen helt enkelt. Så att det görs inte. Man ser att man inte kommer att investera fortsättningsvis i detta i högre grad än idag och förmodligen i mindre grad än idag till och med. Om Sverige ska ha en chans att nå sina klimatmål, sina mål kring fossilfrihet och sina mål kring netto nollutsläpp så måste fjärrvärmen helt enkelt spela en viktig roll här.